Vi ska titta på det här med sannolikhet. Och sannolikhet, det handlar om att förutspå någonting som håller på eller ska hända. Och för att göra det här så kan vi ta hjälp av tallinjen där vi säger att längst till vänster så är det omöjligt att någonting händer. Medan om man fyller upp tallinjen helt och hållet, då är det ju helt säkert att det här kommer hända. Och om man använder tallinjen så är den till väldigt god hjälp med att lösa olika uppgifter eller problem kring sannolikhet just. Om vi börjar med att titta på sannolikheten för att när man väntar barn får en pojke. Man kan också titta på sannolikheten att få en flicka. Det vi vet här, det är att tillsammans så finns det två möjliga kön här. Och därför så måste vi dela upp vår tallinje i två stycken delar, en för varje kön, en för varje möjlig händelse. Och den första möjliga händelsen skulle då vara kanske en pojke, medan den andra möjliga händelsen den skulle vara en flicka. Sådär. Jag ser alltså att jag har två stycken delar av tallinjen totalt för att det finns två stycken möjliga händelser, för att det finns två möjliga kön här. Det innebär att sannolikheten att det blir en pojke, det är en av totalt två stycken möjliga händelser. För pojken är i så fall det vi önskar ska hända. Därför skriver vi den upp till. Det är en möjlig, önskad, en önskad händelse. Och det är totalt två stycken möjliga händelser och de skriver vi här nere. Så vi kan skriva det här som ett bråk. Och sannolikheten då för att det skulle bli en flicka, det är ju också en, eftersom flicka är ju ett av de här könen, av totalt två. För vi har två stycken möjliga att välja på här. Så man skriver sannolikhet som ett bråk. Man kan också skriva det i decimalform eller i procentform, självklart, eftersom bråk kan uttryckas på det sättet. Men här så skriver vi som bråk. Och om vi tittar då på en av de här händelserna så ser vi ju att sannolikheten för att få en flicka är ju en halv. Och sannolikheten för att få en pojke skulle också, om vi väljer att titta på den delen som önskad händelse, jo, då är det en halv det också. Vi kan också titta på sannolikheten för att få en ruter i en kortlek. Då måste vi fundera, hur många möjliga sorters kort finns det? Jo, det finns ju ruter. Sen finns det hjärtar, sen finns det spader och klöver. Och det innebär att vi har fyra stycken olika möjliga sorter. Och då måste vi dela in vår tallinje i fyra lika stora delar. En del för spader. En del för klöver. En del för ruter. Och en del för hjärter. Om vi tittar på varje del för sig så ser vi att sannolikheten att få en hjärter, jo, det är ju en möjligt sorts kort av totalt fyra stycken olika sorter. En, två, tre, fyra. Detsamma gäller sannolikheten att få en ruter. Det är en önskvärd sort av totalt fyra stycken. Detsamma gäller klöver. En önskvärd sort av totalt fyra möjliga. Och samma för spader. En av totalt fyra möjliga. Så beroende på vilken man väljer att titta på så är det hela tiden den man väljer. Och där nere har vi då antalet möjliga händelser här. Och om jag då ska besvara min fråga här, jo, sannolikheten att få en ruter, det är en av de här fyra delarna, alltså en fjärdedel. Och det kan man ju också såklart översätta i decimal eller procentform, men jag väljer att skriva det som ett bråk här. Okej, sista uppgiften här är att se på sannolikheten för att få en sexa på en tärning. Och hur många möjliga sidor finns det att få på en tärning? Jo, vi har 1, vi har 2, vi har 3, vi har 4, vi har 5 och så har vi våran efterlängtade sexa då som jag har skrivit där eller ritat där. Och då måste jag dela in min tallinje i 6 lika stora delar, en del för varje möjlig sida att få på tärningen. 6 stycken
delar. Här får man en etta. Här får man en tvåa. Den här delen är sannolikheten att få en trea. Här får man en fyra. Den här delen ger en femma. Och sista delen här ger en sexa. Och vad heter varje del då? Jo, om jag har sex stycken möjliga delar så ser ni redan nu kanske att det ska stå en sexa i nämnaren på bråken. Tittar jag på den här sexan så är det en möjlig av alla de här sex delarna. Så det är en möjlig som jag siktar in mig på här av totalt sex stycken möjliga. Så en önskvärd av totalt sex möjliga. För det är bara sexan jag vill ha. En av totalt sex sidor. Om jag istället skulle sikta in mig på femman, jo, då är det en möjlig av totalt sex sidor. För femman är också en sida. Även om den heter nu fem så är det fortfarande en enda sida vi pratar om. Och detsamma gäller för de andra. Så antalet önskvärda händelser skriver man i täljaren, antalet möjliga händelser i nämnaren när man uttrycker sannolikhet som bråk.